Sneakers, schyssta jackor, mycket mönster, mycket färg. Det bästa med att cykla i Göteborg är ju faktiskt friheten. Att ta sig från A till B snabbt. Jag tar på mina glasögon så ska jag köpa nya. Jag ska på bröllop så vi ska hämta ut en kostym. Och jag har inte käkat lunch så ska jag köpa en juice. Jag har en sån klädställsgarderob så att man ser alla kläder. Liksom. De står fritt i rummet och skorna ligger liksom under jättefina så här, i rad. Ibland färgkoordinerade om jag är så här, riktigt pedant. Jag äger nog över 50 par skor. Samtidigt så är Göteborg, jag tänker vi är lite ledsnare och lite mörkare och lite poppigare. Så jag tror det svarta smala, den typ svarta kavajen och kajalen har nog en hörbord här också. Jag rekar mycket hemma, jag är mycket på nätet, jag tittar mycket på Instagram, jag läser mycket bloggar. Och får inspiration därifrån och då går man på lunchen och tittar om det finns. Man går ju runt och strosar runt alltså varje tillfälle man får. Men det är jobbigt för att ofta när man flyttar hemifrån så har man ju liksom ingenting. Och så man köper allt. Och så vill man ha allt. Livet är sjukt stort. Mm. Ja, men folk blir ju helt galna över liksom salladsbestick. Ja, men precis. Alltså, det är roligt att gå in i inredningsbutiken här nu. Alltså, det är verkligen mixat. Alltså, så löjliga saker som man aldrig trodde att man skulle bry sig om överhuvudtaget. Det är intressant ändå. Hur man säga, jag har blivit mer besatt av kakel än liksom smink. Gammalt nytillskott på något sätt och se en kille i kostym idag. Du har ju nästan till om du ser någon som verkligen har klätt sin kostym och menar det. Inte en kille som går till banken, för där har jag hört att man fortfarande måste ha kostym. Framtiden är redan här, för att jag menar, det är liksom, man kommer inte ha råd att gå omkring i sina plåtburkar i all evighet. Men på senare tid så har jag blivit mer medveten i mina val. Även om man shoppar ganska mycket så har det blivit mer att man kanske tar ett steg tillbaka och kollar okej, kommer jag kunna matcha den här galet mönstrade jackan eller skorna.